Vad var han ville att du skulle göra, brorsan? Baxa en lastbil full med sprit. Nej. Brorsan, vi måste göra det här jobbet alltså. Vi behöver pengarna. Exakt. Du får hälften när du har hämtat bilen. Resten får du när jobbet är klart. Viktor, Viktor! Hej. Jag är alltså nya svensk- och engelsklärare. Varför valde du att jobba på vår skola? Alla pratar om hur svårt det var att undervisa i förorten. Och då kände jag att det är där jag ska vara. Jag gillar utmaningen. Du är kristen. Det blir värsta bråket hemma mina föräldrar fick veta. Jag bryr mig inte om att du är muslim. Jag vill fortfarande vara med dig. Lyssna. Jag är här för din brorsas skull. Han har varit ute med min kusin Zeynep. Det passar inte oss. Från denna sekunden, om han träffar henne eller någonting, då får du problem. Din jävla pajas, vet du vilken jävla soppa du har ställt till mig? Jag förlorar fett med cash. Varför inte av dig? Det var ett misstag, Oskar. Du måste förstå att det inte går efter allt som har hänt. Jag har två val. Antingen fixar jag fram mina 50 papp, eller så följer du med på det här. Så är det bara.